Som ni säkert tyvärr vet så har vi behövt ställa in vår föreställning av Tre systrar. Men vi fortsätter att arbeta på Västerbottens teatern med största tänk på våra medarbetare och samhället runt omkring oss. Det är just därför vi har också valt att stänga in våra clowner på teatern på obestämd tid. Och Francesca, jag gör inte det. När hon säger att vi inte får spela. En teater utan att spela, det är en teater utan poesi. Vi måste till Moskva. Det är en alldeles riktigt bra idé, Irina. Utmärkt, vi åker till Moskva. Nej, jag och André har bestämt oss för att vi ska stanna kvar här på teatern. Ja. Jag tycker det låter jätteroligt med utflykt. Irina, dit du går, går jag. Verkligen. Var är maskinen? Vad gör du? Jag desinfekterar! Men utflyktsmat kan ju jag göra. Jag packar samovaren och gör blinier. Till Moskva! Till Moskva! Till Moskva! Till Moskva! Till Moskva! Till Moskva! Vad tänker lilla basilusken när den hälsade på mig? Så gör ni med den senaste hitten på Radio Prata Pop av. Vad tänker lilla basilusken när den hälsade på mig och jag nös? Fattar den att den är slusken och att alla ser på den som på ett hus? Jag vill inte sitta i ett ensamt kulturhus. Jag vill inte få någon virus av en skabbig fladdermus. Jag ska skrubba hela mig med svint och jag ska ge mig hem. Och till sommaren går jag fräsch ut ur denna karantän. Men om det är början på zombieapokalypsen, då har vi råfett med ofyllan. Och nu måste jag ju sprita hela pianot. Men jag har ju ena resurser här, va? Grapefruit. Kom igen då. Jajamän. Corona, karantän, corona, karantän, corona, karantän.